Då tänkte jag prata lite om de olika greppen, vilka grepp som passar olika spelstilar bäst och vilket underlag. Om vi börjar med Eastern forehandgrepp, så det är ett bra grepp för en spelare som gillar att spela både vid baslinjen och fram över nät, en så kallad allround-spelare. Det greppet passar också väldigt bra på något snabbare underlag där studsen kanske är lite lägre, som inomhus till exempel. Semi-western och western-greppet är ett grepp som passar väldigt bra för baslinjespelare. Baslinjespelare som ofta vill vara väldigt aggressiva i sin spelstil och spela med väldigt mycket topspin på bollen. Spelare som gillar att slå på höga bollar, axelhöjd och kanske högre. Det är ett grepp som passar spelare som gillar att spela på hardcourt, kanske lite långsammare hardcourt med hög studs och framförallt grusspelare. Kontinentalgreppet har vi också pratat om. Det är ett grepp som alla använder när de spelar stoppbollar och de använder när de spelar forehand slice. Jag hoppas att du med den här filmens hjälp kan hitta det forehandgrepp som passar dig bäst. Det är grepp som passar dig bäst beroende på vilken spelstil du har och vilka underlag du spelar din tennis på. Nästa film kommer att handla om en tvådelad cirkulär baksving i din forehand. Vi ses då. Hej då!